Hallå, välkommen tillbaka till Brawler Co-op Tekkit-serie. Jag har inte döpt den, så vi kan inte se namnet. Nej, men... Mähä. Okej. Okay. Hur... Räcker de långt? Ja. Damn, vad långt. Are you blind, woman? Så här är Resin, mer. Ah, Resin. Jag ska måste göra en sån här 3A-tapp. Jag har den i kisten. Okej. Okay. Men jag går och minar. Do that. Och då får du... Jag har reeds. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag ska... Oh, men... det är swamp biome här. Vad kan man göra? Det finns mycket... Vad heter det? Slime. Inte slime, tänkte jag. Ja, för de spanar inte än. För det är inte 1.4 eller vad det är. Men det brukar vara finnas mycket rubber där. Alltså rubber. Rubber trees. Behöver vi mer rubber? Man behöver alltid rubber. Ja, man behöver alltid rubber. Jag ska göra ett par rubber boots, de är alltid fina. Mm, jag ska försöka hitta lite mer emerald. Stick a resin. Har vi kol? Ja, vi har kol. Så. Hon stack. Oh, jävlar. Kol, jag bränner kycklingarna. Det är så länge att ladda sin masket. Japp. Nu ska vi se. Så, är du ner i minen? Ja, jag kuttar runt. Eller kuttar ner i minen. Så. That's nice. Chicken. Ah, jag hade 49 torches. Fan vad dum jag. Eller blir det inte? Vadå? Vi kanske behöver så där. Sån. Hmm. Kan man enchanta på den här patchen? Ja, det kan man. Wow! Så. Jag menar, jag tror inte man kan chanta så här eller inte, vet du. Så här grymma saker. Boots. Så jag har rubber boot. Men vi, behöver vi mycket... Gav du dig i saker? Nej, men jag tryckte jag är OP. Det är OP, jag tar bort dem. Nu det är OP. Jaha, okej, okay, råkar du klicka på dem. Vi vart ju, jag skulle kolla vad receptet var. Ja, då måste du gå in på EA options. Ja, jag vet. Och sen ja, jag ändrar det. För att vi var ju OP för att kunna hugga i spawn. Ja. Recipe mode. Så. Så där gör man. Jag har inte så mycket plats på mig. Så jag gör en kista ner mine så jag slipper kuta. Delita dem där. Så. Så. Rubber boots. Rubber boots. Vänta. Jag gör en sån där. Och vi ska kolla. Sådär. Checka in. Behöver du inte mat då? Jag har 3 biffar. Det håller ganska länge. Jag hoppar ner i minen jag med nu. Vi behöver... Vad behöver vi? Kol. Allt möjligt. Vi behöver diamanter. Så vi kan kondensa allt skit vi hittar. Nu ska vi se här. Jag behöver torches. Tog du alla? Nej. Eller du får göra något. Så. Sticks. Så. Där jag kan ladda upp den här med. Oj, det var lite mycket torches. Jag ville ha typ Sapphire, ja, det var, eller typ någon slags, vet du det? Och gå in i taket. That's nice. That's very nice. Oopsie! Tror jag one hittar en Enderman. One hittar den? Med masket? Ja. Burr! Han TP'er sig iväg. Ja, han är här. Jag dödar han. Jag kan döda han. Är han skadad? Det är ingen aning, jag tror jag missade skottet. Oj, oh, jag fick en. Nej, han kanske var skadad. Oj, jag hittade diamanter. Va? Nice. Hur många? Det är en bra fråga, jag bara såg dem. De är ibland lava, så jag måste mina ut lite och blocka. Och jag lite fantastiska saker med mina. Kappar, nu är det tin. Tin. Så om vi placerar... Jag är rädd för den där spindeln. Jag hör en spindel, men jag vet inte vad den är. Spindeln är snel. Den är snel, oj jävlar.
Har du en chest där nere? Det är fullt med grejer. Ja, men jag hade massa skit på mig. Mm. Inte skit. Det är skräp. Ja, okej, okay, 4 diamanter då. Alltså, ni kan 2 uranium. Kan vi göra något speciellt på de diamanterna? Det är... Oh, det jag skulle satsa på är typ... Diamond pick! Ja, diamond pick. Nej, men typ... En kondens kanske. Diamond hoe. Så vi kan kondensa fler diamanter, det är det. En diamond hoe? Ja, det är perfekt. Så vi kan typ... farma wheat, ja. Jag gillar hur du tänker. Yep. Åh, oh, mer gunpowder. Yes. Now we shall make TNT. Ska du göra TNT? Nej. Eller kan vi... Men alltså om vi gör en... Kan vi kuta runt med den här, vad heter det? Destruction Catalyst. Kan vi skaffa lite sånt? Och sånt där. Om du fattar. Den drar väldigt mycket. Vi behöver... No, nej, om vi måste få en kondenser är det första typ. Mm, sen måste vi gå till Nether och måste göra massa saker. Och skaffa saker. Glow. Mm. Men alltså om vi får en... Alltså ett kondenser då, om vi får glowstone då blir vi rika. No, då blir det till och med frukost. Nej, till och med frukost? Ingen aning, vänta. Så, men jag har 8 diamanter. 8? Ja, 8 diamanter. Jag räknar helt fel, sorry. Och du ska vara bra på matte. Det är faktiskt svårt att räkna ut hur många block det är på ett, en tredimensionell bild. Jag har ingen aning vad jag säger. Okej. Jag lägger diamanterna i kistan så att jag inte dör med dem. Do that. Och sen... Jag håller på att secura lava. Där är du. Mm, det finns en typ expansion av grottan där borta. Jag hugger alla de här skitgrejerna. Ser du den där zombien? Ja. Han ska bli maskotificerad. That's nice. Så. Ska vi se här. Så. Så. Kol. Jag behöver typ sapphire eller något. Åh! Oh, tungsten! Har du hittat? 2. 3. 4, 5, 10, 20. De är ju väl värda en timme. 16 gånger 3. 16 000 gånger 3. Mm. Och en abone mineshaft. Du har varit här. Ja, jag var här någonstans. Det är ju skitmycket bra grejer som du har skippat. Nej, men alltså jag var bara någon sekund placerad lite tårt så att det inte skulle spawn. Min pick kommer typ dö nu. Har vi någon... Någon furnace här nere. Whoopsie. Åh jävlar vad mycket skit det var här nere. Vi måste göra mining lasers sen. De är så himla effektiva att mina med. En mining well. Den där miningen som bara hugger rakt ner. Den är perfekt. Nej, jag gör den effektiv. Alltså jag gör den att man den så här knuffades av en piston. Det skulle vara nice. Hur ofta knuffades den då? Ja, men alltså den här är nått botten. Jaha. Men hur gjorde du med maskinerna? Alltså jag hade en typ en piston som knuffade en annan piston som knuffade den piston, alltså där. Jaha. Och jag hittade 2 safir. Nu ska vi se. Så. Det var jäkla mycket saker i den här minen. Mm, jag har inte bara kunnat mina för jag har ingen pick. Eller, den är nästan sönder, jag vet inte. Sådär. Man kan ju laga pickaxes med... Vad behöver man? Vänta. Kom. Ingenting, vänta. Powder. Heter det någonting? Hej, vad fan heter det då? Oh, första redstonen, ja. Nej, jag har också redstone. Det första jag hittade. Okej. Jag har dust. Silver. Så. Airone. Yeah. Ska vi se.
sol, lite lava. Och nu. Sådär. Om man tar, vad heter det? Ta vadå? Kovalensens stadsstämning. Då har man ta iron och ingot. En iron och en ingot. Och så får man 40 stycken sådana. Sen kan man placera den så. Kanske? Nej, just det. Sen skulle man... Eller den, man kanske behöver en diamant för den. Nej, så. För vadå? Nej, man kan laga en pickaxe med den. Jaha. Behöver du inte de dusterna till en alchemist? Jo, det behöver man. Men man kan få för den här, alltså de är jättebilliga att göra. De kan bara laga allting man har. Men du får ju väldigt många också, när du gör. Aj, jävlar, skelett. Mm. Så, nu... Jag tror att jag... Den här är nästan slut. Ja, man får ju typ 40 för en redstone och en iron. Mabba och mineshots känns oändliga. Det är typ oändliga. Det finns alltid en gång man missar, man kan inte hitta hela. Sådär. Så. Mycket dust har mina. Det är väldigt mycket. Jag har nästan vägen full. Jag har kört tills min pick i slut. Så, det är jag. Eller, slås in din pick, bara kom till mig. Vart är du? Ända där borta, jävlar. Ja, men jag är väl typ kistnad. Men jag är typ lost i de här... Above mineshaften. Vänta, vad fan är det? Du måste göra en rescue mission, Bo. Ja? Vad är rescue du? Rescue mission. Så. Kuta typ hit. Och jävla massa silver. Jag kan inte se ditt din namn. Larta. Jag säger man. Nameplate. Där Volle. Jag hör någon slår. Där. Här vänta. Ta 3 stycken sån här. Vadå? Oj, jag har fått på 4. Och sen placera det in i crafting tabeln. Och sen placera runt dem bara. Jaha. Åh, hel. Fan vad nice. Ja, det är så asligt att fixa. Kan du inte... Har du kvar så vi kan göra kästen? Ja, men alltså... Ja. De tar liksom 3 typ. Men det är inte svårt att göra fler av. Så där ja. Hmm. Torch. Kan man ta dig? Och mer iron ore. Iron ore. Det är fruktansvärt mycket mining. Alltså, bara att mina. Allt säkert. Ja. Men sen kan man göra quarries och sånt. That's fun. Quarries. Ska vi först sätta på condenser och sen quarry? Ja. Vi ska göra en stor jäkla quarry. So listen to me. Sådär ja. Oj. Då. Alltså den här är oändlig för fan. Och ännu mer tundra. Tappa inte bara bort dig. Jag ta upp alla lapis du hittar. För lapis OP. Lapis. De är en lapis i typ 800 EMC. That's OP. Och sen får man. Jag hittar 2 styckna, jag fick en diamant. Kan man säga. Eller 8640 EMC. Och ännu mer ruby, ja. Ja. Hmm. Sen måste man flying wings. Jag känner att jag måste gå upp med det här för jag har jäkla mycket. Ja, om du dör då är det bara.